Origami, konsten att skapa komplexa tredimensionella figurer av ett platt papper, är en urgammal asiatisk tradition. Men konstformen har också inspirerat ett nytt vetenskapsområde. DNA-origami. Och inom det är svensken Björn Högberg världsledande. Ja, bollen är lite mer sånt som vi använder just för att göra till exempel kapslar, leverera läkemedel och tanken någon gång fram. Just nu håller vi inte egentligen på med det så mycket. DNA-origami går ut på att vika DNA till former som vi använder i olika typer av forskning. Så vi kan programmera materialet så att det verkligen viker ihop sig till exakt de strukturerna vi vill. Så att vi använder DNA som ett byggmaterial mer egentligen än som ett genetiskt material. Ja, så här kraftigt uppförstorade så liknar de kanske mest ett knippe okokta nudlar. Men genom att vika sina DNA-strukturer på rätt ställen så kan Björn Högberg skapa i princip vilken form han vill. Och på sikt kan DNA-origami leda till helt nya möjligheter inom nanomedicin, som att hitta och utplåna cancerceller i kroppen. Men att Björn Högberg skulle bli en av våra främsta forskare inom sitt område var egentligen mest en slump. Jag har alltid varit intresserad av forskning, läst mycket om rymden och astronomi och så jag började plugga inom fysik. Sen kom jag in på just hur man gör saker på nanometernivå, för det använder man också i mycket inom fysiken och försöker göra små elektronikkretsar och sånt där. Men sen så var det så att min handledare som jag hade då avled i cancer och min fru fick jobb i Sundsvall där vi hade familj vid den tiden. Sen kom jag in på DNA för att sätta ihop elektronik egentligen från början av tanken, och sen så har jag mer och mer kommit in på biologi och biologiska tillämpningar av nanostrukturer. 2010 rekryteras Björn till Karolinska institutet efter bland annat 3 år på Harvard. Här leder han idag en forskargrupp som uteslutande ägnar sig åt nanoteknologi med biologiska tillämpningar. Och deras forskning är unik i världen. Så det vi håller på med mycket är att verkligen försöka använda de här DNA-nanostrukturerna i biologisk forskning, så att de här nya typerna av polygonala DNA-strukturer som vi har gjort, de trivs mycket bättre i samma saltmiljöer som finns i kroppen. Medan de som man har använt tidigare krävde tillsats av till exempel magnesiumsalter. Så att det vi hoppas att uppnå med de här strukturerna, som är väldigt unika för vårt labb, är just att vi kan använda dem på ett bättre sätt i miljöer som finns i kroppen. Så hur går det egentligen till när man bygger objekt så små att det krävs elektronmikroskop för att se dem? I princip så sätter du ner vid en dator och ritar ett 3D-objekt. Vi har den här långa scaffold-molekylen som går genom hela strukturen. Men vårt program räknar ut exakt hur den ska lägga sig och exakt vilka sekvenser alla de här små korta häftklammer DNA, vilken sekvens de ska ha. Det enda man behöver göra egentligen är att rita den här formen på strukturen. Och det här är då den färdiga modellen till slut som vi får här. Sen beställer vi alla de sekvenserna som vi får ut från programvaran. Vi får dem i plattor med 96 brunnar. Sen så tar vi alla de proverna och blandar ihop det. Sen stoppar vi ett provrör. Vi värmer upp allting och kyler ner det. Och då viker sig allting över natten. Det är något nästan magiskt över processen. På bara några timmar hittar hundratals små DNA-strängar på egen hand rätt plats och bildar den form som Björn tidigare har ritat på sin dator. DNA funkar väldigt bra att bygga med eftersom de här baserna, de här kvävebaserna,
som man brukar beteckna med bokstäver A, C, T och G, de fastnar ju i varandra på ett väldigt förutbestämbart sätt. Så A fastnar alltid i T, G fastnar alltid i C. Och då kan vi programmera exakt de här A, C, T och G så att de fastnar på exakt rätt ställe hela tiden. På sikt tror forskarna att vi kan konstruera så kallade nanorobotar som kan utföra alla möjliga uppgifter i våra kroppar. Och där kan Björn Högbergs DNA-origami vara ett viktigt steg på vägen. Nanorobotar skulle kunna vara någonting som har med sitt läkemedel inkapslat och som bara öppnar sig när de kommer till en viss typ av cell till exempel. Det finns många hinder som måste övervinnas innan vi kan till exempel använda DNA-nanostrukturer som nanorobotar inuti kroppen. Om vi vet hur till exempel cancerceller kommunicerar med varandra och vi kan bryta den kommunikationen eller mata cancerceller med falsk information så skulle vi vara väldigt duktiga på att bota sjukdomar. Det är väl egentligen grundbulten där. Yes, please. Framtiden brukar ibland liknas vid ett blankt pappersark, men det är ingenting Björn Högberg skriver under på. Har man bara kunskapen så kan man forma det där pappret till nästan vad som helst.